Nej, jag är ju uppvuxen med serier. Jag tillhör ju dessutom den generationen som råkade ut för att alla kulturarbetare hatade serier. Alla lärare, alla sociologer och psykologer sa att serier var så himla farliga. Och det tyckte ju inte vi som läste serier, utan vi tyckte att det fanns väldigt bra serier och de fick man inte skälla på. Och sen har det där intresset fortsatt. Visserligen har man inte samma barnsliga intresse idag, men att serier är ett väldigt intressant medium, att serier är en väldigt intressant konstart, vågar man nästan säga. Det tror jag nog att de flesta nu är överens om. Det tror jag kom med popkonsten. Det vill säga Carl Larsson har faktiskt gjort en seriefigur. I Självrannsakan så har han ritat av fru Tjockelin. Men det var väl inte menat att det var någon sån här någon djupare tanke i det, annat än att det var en favoritdocka som hans son hade haft. Men sen när popkonsten kom så berättade den för mig i alla fall att man kunde ta vad som helst. Man kunde ta en ölburk och gjuta i brons, eller man kunde ta en seriefigur och teckna av. Och det är många moderna konstnärer som helt enkelt avbildar sin samtid. Va? Och eftersom samtiden har väldigt mycket serier i sig, och de konstnärer som har gjort seriekonst så att säga ofta tillhör samma generation som jag eller något äldre, och den generationen är ju hjärntvättad med serier. Ja, det har ju blivit så. Det är ju öppna dörrar idag. Du vet, när första gången jag var ute och pratade om serier, då gick jag till, det var på någon skola någonstans. Och när jag kom till den där skolan, då inbjuden av skolan alltså, och skulle prata om serier, så var det ingen som tog emot mig. Så småningom dök upp en vaktmästare och sa, ja, du ska vara där. Och så gick jag in i ett klassrum. Och där satt barnen och de var ju jätteintresserade. Men det var ingen lärare där, utan lärarna satt i lärarrummet och tänkte att det här ska ungarna ha, för det är tydligen poppis med serier nu, va? Men det bryr vi oss inte om. Idag när jag kommer, detta var ju nu alltså 25 år sedan, va? Idag när jag kommer till skolan så kommer rektorn och studierektorn och allihop och tar mig in med lärarrummet. Man får kaffe, man får vinerbröd och så. Så att det är, jag tycker skillnaden är som tydligast nästan där, alltså hur pedagogerna tar emot den. Ja, det är innehållet och sättet att teckna. Och där finns det ju väldigt mycket skräp, va, i serier. Det är inte så att alla serier är bra, men det finns en del serier som är bra utav olika orsaker. Och ta, nu vet jag att Sture säkert har pratat om Tintin, va? Här ser jag. Han gjorde faktiskt inte. Alltså, vad bra. Nej, men där har du ju en serie som där det är bra äventyr, den är vältecknad, den är informationsrik och den har en slags moral, va? Och sen kan man ju säga då att om vi talar om den nya svenska seriekulturen, så är ju det människor som lika väl kunde ha blivit fria konstnärer eller författare, va, som håller på med serier nu. Så att, och de serierna är ju väldigt bra, för de Kristensens Arne Anka berättar ju mer om vårt samhälle än de flesta nutida författare förmår, va. Och det gäller även Vismon Pirinen, va. Sen kan man nog säga det att när det gäller serietidningar, att serietidningarna går ner oerhört mycket. Fantomen till exempel, som var en mycket stor svensk serietidning med över 100 000 upplaga, är nu under 50 000 och det har skett under bara några år. Så att serietidningen tror jag vi så småningom kommer att titta tillbaka på som en slags nostalgiskt fenomen. Gäller det alla serier eller andra serier som tar vid nu? Nej, jag tror att det är andra media som tar vid. Jag tror att video och sen alla dessa CD-ROM-media och sånt kommer att ta över.